Av alla årets veckor 29, den är sämst. Jo, för att vecka 29, ja, då händer något hemskt. Med flyg och båt, det kommer nollottar med attityd. När det är Visby, kör omkring i fina bilar som du hyrt. Nej, vecka 29 skulle vi gott kunna ta bort från vår kalender, så att bjotar skulle slippa denna sort av människor som ju tycker det är bättre bara för att det har en plånbok som är tjock och vaskar skumpa med ett skratt. Ursäkta mig, har ni inte Dom Perignon på Magnumflaska här eller? Va? Är det här en bar för bönder eller? Stockholmsveckan är nu här på våran ö, med turister som gormar och till Kallis står i kö. Stockholmsveckan, ja, i Visby är det fest, med turister som gormar och som tror att det är bäst. En massa skrik och skren från Visby hamn. Ja, då är det ju nollottar som på varann sprutar champagne i deras båtar som de hyrt för att de tycker det är ballt. Att låtsas vara rik och knäppa selfies överallt. Att hålla på detta vis i längden jobbet måste vara. Håller de på detta vis hem till Stockholm, det kan gott dra. För gutar kan ju dricka dricko utan att ha kul. Ge oss var en dunk och ett sunkigt litet skjol. Ursäkta mig, jag beställde faktiskt 4 flaskor Moët, inte 3. Har ni svårt att räkna här på Gotland eller? Stockholmsveckan är nu här på våran ö, med turister som gormar och till Kallis står i kö. Stockholmsveckan, ja, i Visby är det fest, med turister som gormar och som tror att det är bäst.